Bjärsmyr, Alexandersson. Bra inlägg återigen och bollen smiter förbi. Olsson. Selakovic tappar boll igen. Ett ordentligt nej från hemmapublik Amuneke. Dybendahl till vänster och här är Burkhardt. Fin nedtagning. Kommer skott från Burkhardt och bra räddning igen. Jag undrar om den hade gått in, men det är ett mycket bra skott han får på. Bra träff han får på där också. Vi ser också att han är vänsterfotad. Vill inte ta sig runt på höger sidan utan kliver in här, men får iväg ett riktigt, riktigt bra skott i den vinkeln. Ja då, den där hade letats in i krysset. Jajamän, i stort sett. Och så lite mer Göteborg igen. Göteborg började i bäst sen Norrköping och nu lite mer från de blåvita. Hjalmar Jonsson. Där borde det vara en Göteborgsspelare. Ja, det är mycket, mycket bra gjort av Hjalmar här. Första touchen först när han lurar Bamberg, tar med sig bollen och sen faktiskt en fint där och tar sig igenom och bara chippar in den. Lugnt och behärskat. Så också från Alexandersson som chippar in mot Wernbloom i ribban. 4 minuter kvar av den första halvleken, fortfarande mållöst på Ullevi. Inlägget från Alexandersson, det är bra, det är sådär, fem mål. Inte sådär, utan det är 1-0 för Göteborg. Magnusson eller Spång som är på den där bollen? Ja, det är Magnusson tycker jag mig se. Blir ju lite störd också. Det var väl Wallerstedt som låg långt ner bakom backlinjen och tar sig upp mot Thomas Magnusson i den situationen. Och han blir störd där också i nickläget. Här kommer det. Här ser vi Wallerstedt som tar sig ner på den sidan och stör till och faktiskt sätter upp armarna. Magnusson i eget mål, ja. Vad ska han göra? Bakio? Inte så mycket va, eller? Nej. Eller, eftersom den går ju rätt fullt över honom. Ja. Så. Jag tycker ändå att det där är tveksamt alltså till frispark. När armarna är uppe och stör. Han har ju blicken rätt ner i mattan där. Men han... inga stora yviga gester och snacka med domaren själv där i det läget. Men det såg ganska tydligt ut på reprisen. En tackling med ingen straffområde, tuff. Ett sus genom hemma publiken. Knuff, säger Wallerstedt i straffområdet. Ja, det ska han säga som var på. Han ska nog vara glad han fick sitt mål där innan. Jonas Wallerstedt gjorde allt han kunde för att få det där målet, sa jag. Eller hur var det nu? Ja, jag hoppas så högt jag kan. Jag störde väl han tillräckligt så att han fick en bollen i bakhuvudet eller något och den gick en båge över keepern. Det har blivit lite av din specialitet. Du vet ju hur snacket har gått om hur mycket du stör där inne i straffområdet. Ja, men det är det. Vi försöker komma till mycket inlägg och det är när vi krånglar till det lite ute på kanterna och vi inte får in bollen. Då är vi ofarliga. Vi måste få in bollarna och då... De flesta målen görs innanför straffområdet. Finns det något av de här målen som du har varit inblandad i som du känner kanske skulle kunna vara ett frispark till motståndarna? Ja, det vet jag inte. Det kanske första i Malmö, jag vet inte. Men det är, målvakten är tacklingsbar i straffområdet så att det ska vara likadant båda. Är du nöjd annars med den första halvleken? Ja, vi leder med 1-0, det är väl jag nöjd med, men vi kan mycket bättre. Jonas Wallerstedt, expert, störare i straffområdet, Ola Vossi. De slarvar. Sen är även Burkhardt. De har jobbigt. Göteborg är ett fysiskt lag och de vinner väldigt mycket närkamp just nu. Då får de där trycket på Norrköping. Tobias och en bra, fint spelat av Göteborg. Ja, vilket drömmål de gör. IFK Göteborg och det är Hussein som gör det. Och kolla klacken i förarbetet. Ja, det där är en riktig delikatess. Framspelningen. Ja. Ingen ont om avslutningen som är med högerdojan för Husseins del där. Så placerar den bara
Frågan om den inte smeker stolpen också. Och det är Sven som börjar att sätta fart. Borrar ner huvudet, drar sig framåt. Ja, vad tyckte du om matchen mellan IFK Göteborg och IFK Norrköping? Skriv av dig på fotbollskanalen.se. Missa sen inte fotbollskanalen EM-magasinet om cirka, som visas om cirka en timme i sista finalen. Här i fyran ska vi nu till vackra Visby för kvällens Det är inte stolt, men det är riktigt snyggt ändå. Ja, vad tyckte du om matchen mellan IFK Göteborg och IFK Norrköping? Skriv av dig på fotbollskanalen.se. Missa sen inte fotbollskanalen. Kommer över mittlinjen nu för första gången i matchen, islänningen. Selakovic, bra gjort av Selakovic. Titta vänster, Sella. Där ute har du Hussein. Tobias Hussein, lurar han vass. Ja, det gör han med inlägget. Men Magnusson nickar runda. Hussein med härligt självförtroende nu. Tunnel, snett inåt bakåt, Selakovic. Skjuter där. Bra räddning, returen utanför. På vem då? Roger Gustafssons första... Ah, bra spelat här. Norrköping, Burkhardt skjuter, Kristensen räddar. Hjalmar Jonsson. Hussein, underbart att se. Tobias Hussein över Wernbloom. Nu då, Gustav Svensson i mål. Och det är 3-0. Matchminut 72. Och då är det heja blåvitt igen i högtalarsystemet på Ullevi. Går den rakt i mål under öletalen på Norrköpings fot eller något? Det är ett snyggt mål i alla fall från Gustav Svensson. Ja, det styr den på en Magnusson eller Nordbäck, ska vi se. Ja, det är Nordbäck. Ja. Man lider lite grann med målvakten här och Norrköping. Ja. Missflytt igen där. Amineke som har nätat så här långt. 2008 för Norrköping, Jakob Johansson. Niklas Alexandersson. Ranege där inne. Jakob Johansson, båda avbytarna alltså med bollen. Johansson får in den där, men då är Rickard Spång i vägen. Han tar den där långa vägen, Hjalmar Jonsson, för att slå hörnsparken. Jonssons hörna kommer där. Ja, det är hon igen. Inhopparen sätter dit 4-0. Ranegi. Mattias i förnamn. Schyssta byten, Ren Olsson gör. Ja, verkligen. Över det känsla, över det. Kanske ska fråga honom själv då. Ja, Stefan, du är med oss va? Ja, jag är med. Tack för underhållningen i andra halvlek. Ja, tack. Jag tyckte första var lite seg, men det är kul att vi kan få utdelning. Vi ser lite slitna ut, alltså, det tycker jag. Ska vi backa bandet lite kort i första halvleken då? Vad tyckte du om den, om du analyserade lite kort? Ja, kort sagt så var vi inte nöjda efter första halvlek. Gick väldigt segt, det var inget explosivt överhuvudtaget, utan vi ville se lite fart och fläkt och hemmaplan och sådär, men mycket segt. Tyckte andra halvlek är lite bättre i alla fall. Och sa du till killarna i paus, och varför har det blivit lite bättre då? Ja, när allt vi gör tyckte vi lite slow motion, så att det vi gör, tror på oss själva och gör det bestämt bara. Och nu ser det ut som vi har bestämt oss lite, vi vill börja springa i alla fall. Tack Stefan, det ser ut som det kommer ta 3 poäng. Hårda ord kanske, men efter 4-0, men det kändes lite så efter första. Så. Ja, det är bra, tack. Tack själv, tack själv.